Den amerikanska utrikesministern William Barr anklagar utländsk makt för att skapa destabilisering i USA. Den ryska utrikespolitiska taleskvinnan Maria Zakharova säger att det är att ringhämta den amerikanska befolkningens förståndsgåvor mer eller mindre. Den tidigare amerikanska säkerhetsrådgivaren, Susan Rice, hon säger att då måste det vara Ryssland. Det är dags för lite nätverksanalys. Det är fredag den 5 juni och det är dags för fredagsmys. Ja, hur sitter det här ihop egentligen och varför blir det som det blir? Varför ser utvecklingen ut som den gör. Och jag tror jag sagt det förut vid några enstaka tusen miljoner tillfällen. Att det är samma struktur, samma bakomliggande struktur i de här sammanhangen hela tiden som ligger bakom den geopolitiska utvecklingen och de skeenden vi står inför och hamnar mitt i. Och känner man inte till de här sakerna lite bättre då blir det som det har blivit. Vi blir offer för oss själva och vår egen okunnighet. Och företrädesvis då den intellektuella lättja som gör att vi inte förstår den situation som vi befinner oss i. Vi kan se hur de här Black Lives Matter demonstrationerna tar sig våldsamma uttryck och naturligtvis det figurerar en massa olika teorier om varför det är som det är och det här med nätverksanalys. Det är alltså inte frågan om att analysera datorer som sitter ihop nu utan det är en fråga om att analysera människor som interagerar för att skapa den här utvecklingen med ett givet syfte. Det är själva grejen. Och om vi börjar i den ändan då med det här Black Lives Matter eftersom det ändå är så att säga på tapeten. Och eh, då kan vi konstatera då att det här Black Lives Matter är naturligtvis ganska lätt att kontrollera om det här är finansierat någonstans ifrån. Och eh, det är bara att googla naturligtvis. Det är bara att googla George Soros BLM och så hittar vi naturligtvis då Black Lives Matter att George Soros finansierar Expo. Det tar inte hundra dagar att googla det heller och att Expo hade en researchgrupp som heter, eller ja, researchgruppen då med en Mattias Våg. Det tar inte heller lång tid att hitta Mattias Vågs kopplingar till Antifa. Det tar inte precis lång tid heller. Och koppla George Soros till Hillary Clinton. Det tar ingen sekund knappt. Att koppla Hillary Clinton till Postkodlotteriet. Och så vidare. Det här tar inga tider alls. Det är mycket, mycket enkelt att göra om man bara har en telefon eller en dator idag. Och Det är det som är lite av problemet, att folk inte liksom kommer sig för att leta utan som vanligt ska bli serverad färdiga lösningar. Och eh, Vi kan säga som så att det måste till att folk börjar att bry sig lite mer i de här frågorna nu. För nu blir det allvar och nu kommer det gå undan. När det nu avslöjas att Antifa då är, ja, i USA då är startat av svenskar så är det naturligtvis en sån sak som svenska tidningar aldrig kommer att gå med på. Utan man går naturligtvis österut allt vad man kan då. Det är dubbelt så mycket fel på Vladimir Putin för oljeutsläppet i en flod. Den djupa staten finns i Ryssland. Och de har precis samma så att säga, drivkrafter som på alla andra ställen. De vill inte betala några miljösaneringar eller någonting, punkt slut. Och ja, när, när Vladimir Putin tar den här firman då, eller oljebolaget, i örat då. Då är det naturligtvis på grund av att han är en dum diktator. Helt enkelt. Och så vidare. Och så här håller det på hela tiden. Man hittar de här bakomliggande strukturerna om man analyserar nätverket som finns. Det är alltid samma personer som går igen, gång efter gång efter gång. Och går man bakåt i historien i det här, då kommer man att finna att det här har hållit på. Det är andra som har tagit vista stafettpinnen bara och sen fortsatt med samma sak. Och sen kan man hålla på, det är jättelätt att komma ända bakom, vi tar de, som till exempel Cecil Rhodes och kolonialiseringen av Afrika. Det är inga svårigheter att hitta Theodor Herzl i det sammanhanget. Det är världens lättaste grej. Och Theodor Herzl, det var han som politiserade judendomen. Och det fanns ju en tanke bakom det, det var ju att skapa en stat. Den här staten skulle minst han inte ligga var som helst. Om man fick betalt av Cecil Rhodes så kan vi säkert utgå ifrån att Cecil Rhodes begrep sig mycket väl på principen att kontrollera strategiska naturresursflöden. Helt säkert. det här var inga religiösa grejer och det var liksom inga andra mystiska åthävor. Det var mycket enkelt och ekonomiska termer det handlade om. Det var vanlig snöd jävla girighet i grund och botten. Och eftersom det alltid är det det handlar om så är det inte särskilt svårt att så att säga lokalisera var man ska leta. Människor som har uppvisat det här beteende historiskt ett antal gånger finner man ofta i samma position igen. Det är så att säga det sättet de lever och resonerar på. Det är liksom inte konstigare än så. Och, eh, ska jag ska ta det först som sist, det här med pengarna och eh, det här med och, vem äger egentligen pengar? Det ska jag ta kort bara. här nu. Det är så att de här Pengarna, det är ju faktiskt så att det är bankernas pengar, det är ingen annans pengar. Det är de som har skapat pengarna, de är ägare till det de har skapat. Den som lånar pengar lånar pengarna, ja, men skapandet så att säga, är det som skapar ägandet för dem. Sen att de här byter händer, det kan de göra på grund av att någon hela tiden så betala ränta för pengarnas existens i cirkulation. Det här måste bli ett slut med det. Det finns jättemånga vidlyftiga teor teorier och så att säga, framlagda alternativ till hur det här egentligen skulle kunna vara eller borde vara eller hur de tycker det ska vara. Men man får vara lite noga med det här för djävulen gömmer sig i detaljerna i de här sammanhangen. Och då duger det liksom inte att komma med halvkvädna visor i de här sammanhangen. I framändan på det här nu då, när man ska att det här är ju som en stor teater som spelar upp en jättestor teater med världens regi då. då, kan man se hur Donald Trump och Vladimir Putin helt plötsligt höjer tonläget vad det gäller kärnvapen. Men det verkar väl vara en konstig grej just nu, att hålla på med. Men det finns ett syfte med det här och det här syftet är pedagogiskt. Det är återigen så att i människorna, den breda massan, måste bibringas en ökad förståelse för vad som händer, det är därför vi återkommande tjatar om det här att det är upplysning som är vägen framåt. Det är inte organisering som är vägen framåt. Det spelar ingen roll hur många får man organiserar, det blir bara en i alla fall. Och den kommer inte komma på några eminenta lösningar bara för den sakens skull. Det finns inte på en karta. Utan när det här skramlet med massförstörelsevapen håller på nu, så är det ju dels för att folk ska förstå att det här massförstörelsevapnet, vad är det egentligen alltså? Vad finns det för några effekter av det här vapnet? Vilka militära strategiska operativa funktioner och möjligheter medför det här vapnet? Vad skulle kunna lösa för militära uppgifter? Och så vidare och så vidare. Och den gamla doktrinen, den här med Mutual Assured Destruction, den är ju liksom lite utkänt. De flesta förstår ju liksom att det är ingen idé att ta koll på någon annan för att bli dödad själv. Va? Det är ju liksom så. Och när någon dessutom i Ryssland kommer på den eminenta idén att nu ska man ha första slagsförmåga också med i lagtexten som tillåter en åtgärd. Jag menar, då måste man nästan förstå att nu är det ju liksom, nu skojar de ju med oss. För så dumma är de inte på riktigt. Utom då i svensk press och tv då. Det naturligtvis är naturligtvis, eller är både vi så dumma och ryssarna absolut så dumma. Naturligtvis. Och eh, vi kan väl säga så här att varför denna broska nu då? När det här, så här kommer. Alltså från den djupa statens sida. Jo, det är ju återigen då att nu kryper ju närmare vad Obama-administrationen har hållit på med. Och som vi nämnde här i förra klippet så är det ju så att eh, Rod Rosenstein satt i förhör med Lindsey Graham och eh, Ted Cruz bland annat i då onsdags. Och Rod Rosenstein kände alltså inte till de här innehållet totalt i de här FISA-ansökningarna för avlyssning och hela den här avlyssningshärvan mot presidentvalskampanjen för Donald Trump är alltså någonting som vilar på en icke-rättslig grund. Och då är den ja, ogiltig och lika fullt så fortsätter den och det är just det här fortsätter den som är lite märkligt när man vet om att det saknas en rättslig grund och det visste man redan den första februari då 2017. Och eh, det här kommer naturligtvis att veckla ut sig och det är ju ingenting som gör någonting bättre för då vet man ju från den djupa statens sida att nu kommer det börja babblas en massa för att rädda sitt eget skinn. Det, kommer, och det har ju redan kommit så långt att Andrew McCabe och eh, Rod Rosenstein sitter och försöker skylla på varandra lite mer eller mindre då va. Och McCabe, han är ju dessutom kopplat till den här Bruce Orr och Bruce Orr jobbade åt Fusion GPS och så vidare. Det är återigen där. det är den här nätverksanalysen. Vem gjorde vad? Hur sitter de här ihop liksom? Hur stor är chansen att de här två till exempel som är gifta jobbar åt olika Den ena jobbar uppenbarligen åt ett håll som ingen borde jobba åt. För befolkningen i alla fall. Men hur stor är då chansen att den människan den här lever med jobbar åt andra hållet. Det verkar ju inte sådär jättetroligt. Och när man gör de här analyserna då kommer man att slås av en massa saker hela tiden. Hur allting strålar tillbaka till en punkt. Och den punkten kan man ju säga så här, den kan finnas i tid och rum. Och inte ett obetydligt antal fall genom 1900-talet kan man säga så hamnar den på en punkt som ligger nära oss som befinner oss i det här landet. Och Det är ju kanske lite trist. Så när Antifa nu visar sig vara startat av svenskar i USA, då är ju så att säga steget hem till Mattias Våg inte så där överdrivet långt då, kan man säga. Och om man ser i om, ur omvärldsperspektivet då, om man tittar till exempel på Ukraina så är ju då... Vi var ju enda landet som hade tre särskilda ambassadörer för utveckling av ekonomi och demokratiförhållanden i Ukraina. Det är naturligtvis inte heller någon slump. Ericsson kontrollerade telekominfrastrukturen där sedan rätt många decennier tillbaka. Och så vidare och så vidare och så vidare. Och Ericssons kopplingar till Clinton Foundation, de har till och med Donald Trump omtalat i sin presidentvalskampanj om det finns, ett, eller det finns ett företag som kallas Ericsson. Som utar diktaturer och sen så, så vidare och så vidare. Det här är liksom inga jättekomplicerade grejer egentligen. Det är bara att man ska göra det sitt omak och leta. De här finns alltså öppna uppgifter. Det är bara att man ska lägga ihop dem hela tiden. Och det här är viktigt att folk gör lite av den hemläxan. Och i alla fall kollar upp att stämmer det här? Är det här något rimligt? Kan det vara så här? Ja. Om det är så här, kan det vara på något annat sätt? De menade inte, de hade bara otur nu igen. Ja, eller de hade kanske aldrig mer otur, det gången. Och så vidare. så här. Men eh, nu måste man nästan dra slutsatser att det här ser inte så där jättebra ut för svenskt vidkommande. Och det här Black Lives Matter här i Sverige spårar ur. Och Black Lives Matter är ju uppenbart sponsrat av George Soros. Antifa är också sponsrat av George Soros och de handlingarna kommer garanterat att komma upp i dagens ljus. Och om man inte kommer upp med det så finns det i alla fall omfall eller vidarekoppling eller förbikopplingar som gör att det är samma människor som agerar i saken. Så det är liksom inget svårt att se sambandet mellan till exempel en sån som Torbjörn Gärler upp. Och Mattias Våg. Det är liksom inget jätte... Ja, Expo till exempel. Det är, ju... det är ju... I jättemånga fall är det ju Torbjörn Järlerup som sätter Expo på spår. För vem som ska klassas som antisemit då till exempel. Som jag till exempel då. Som ska vara då en riksantisemit. Och de flesta som ser de här klippen de tycker att det där är väl ändå lite... Men ja, men nu är det ju så. Va? Det har ju de bestämt sig för det. Och då får man ju så att säga riva den kulissen istället då och förklarar att det här är faktiskt inte alls så och jag tror jag vet vem Theodor Herzl var och jag förstår lite om judendom, jag förstår lite om politiserad judendom och så vidare. och så vidare. Jag förstår den politiska utvecklingen, jag förstår vilka som låg bakom den här utvecklingen, vilka intressen som finansierar vad i de här sammanhangen och olika skener och händelseförlopp fram till idag. Sen då ett par, eller säg hundra år tillbaka då, kan jag säga. Så då. Och det i sin tur är ju ingen diskussion som man får med Expo till exempel, av förklarliga skäl. Utan det gäller ju att få på den här stämpeln och sen ska ingen titta. Det är ju lite av det som är principen att det går ju ut på att folk inte ska se efter själva och förstå vad det här egentligen är för någonting. För all den stund de gör det, då faller trovärdigheten för den här skiten, rakt av. Och hur kommer det sig då, tror alla Sverigedemokrater, att inte Sverigedemokraterna adresserar det här överhuvudtaget? Ja, men det är uppenbart i de här fallen att flyktingströmmarna börjar väl någonstans. Det blir en destabilisering någonstans. Jaha, och vad, hur kommer det sig? Vem finansierar destabiliseringen med vilket syfte? Och sen kommer flyktingarna någonstans. Ja, och vad är tanken bakom det? Och så vidare. Och Det här är ju liksom en svår sak då när människor vill kolla på mello hela tiden. Så vi kan väl säga då att det går inte längre att tro att vi kan leva i en liten skyddad bubbla. För så kommer det inte bli fallet. När de börjar peka på Sverige i omvärlden. När amerikanska presidenten börjar tycka att nja, det här är väl sådär va. När... Robert O'Brien som ändå varit här och sagt att det är det svenska rättssystemet det handlar om. och Förutom allt han har sagt om Ericsson. Och det har William Barr också som är justitieminister. Jag menar, vi, vi kan inte tro att vi kommer undan så länge till. Det går inte. Och när det då börjar flaggas för att det blir som vi, som vi sa i förra klippet, kom det ju en dag efter då att ja, nu vankas det nog kinesiska ägare på SAS. Och Det är som vi sa då att det är de här tre punkterna som gäller då. Det är E14 mellan Sundsvall och Trondheim. Det är Göteborgs hamn och det är Arlanda. Och har de inga flygplan som flyger till Arlanda hit och dit? Norwegian är kört. Ja. SAS är eventuellt kört nu. Ja, och ja, när det går tillräckligt dåligt för Arlanda. Ja, då blir det också till salu. Det behövs alltså inte tas med våld på det sättet. Det här har byggt på att expandera det här genom att verka utan att synas och det går att köra åt andra hållet. Alltså. Förräderi och svek funkar åt båda håll. Det ska man ha glasklart för sig. Och har man spelat en sån roll att man har exploaterat andra länder på civilbefolkningsbekostnad. bekostnad, ja då är risken också väldigt, väldigt stor att man kommer att bli utsatt för det själv då. Och vi har ju för vårt vidkommande inte exakt agerat för att förhindra det här. Utan varje gång det har så att säga, växt fram en ja, rörelseyttring eller en viljeyttring eller någonting i någon större skala som har möjligen kunnat betyda någonting, då har ju den korrumperats. Problemet med oss svenskar är att vi har en moral som är kvalificerat värdelös helt enkelt. Och, och därför så kan man ju säga så här att, ja det är klart att det är lätt att muta oss. Och, och så kan det inte vara. Alltså, vi måste ha så säga en skälslig, spänst och andlig resning som står emot de här grejerna därför att på lång sikt så får vi ändå betala det där i en mycket större omfattning än den lilla nytta vi tror oss få först. Det går inte, det är inte långsiktigt hållbart och som samhälle betraktat så är det ju helt förkastligt. Det går inte. Folk måste börja tänka efter helt enkelt och <t> det här har hållit på i, I USA hur mycket som helst. Det är ju liksom ingenting när Hollywoodhistorien... Det, liksom det ligger ju en svensk bakom det också. En lirare som heter Oliver som det har jag sagt förut. I några klipp. Och eh, ja, J. Edgar Hoover och familjen Dall. de var inte särskilt kontanta. Hoover hade hållhakar på alla. Han kunde komma på så där men så fick han sitta länge också. Ja, men han hade ju ingen annanstans att ta vägen. Så enkelt var det med det, för då hade det gått illa för han. Han kunde i princip bara sitta där han satt och hållhaka på folk. Mer handlingsfrihet hade han ju inte. Och eh, nu är vi väl, så att säga, framme vid en punkt där man börjar peka med öppen hand. Då då. Det vill säga man döljer ingenting i handen utan handen är alltså sluten så här. Och, men nu börjar den öppna sig och till och med börjar den bli så att den, ja, man börjar se handflatan på den. Och Det innebär ju när, när Sverige pekas ut som orsak till det här spektaklet. Ja, i grunden. Ja, då ser det inte bara lite dumt ut, då ser det jävligt besvärligt ut. Och eh, vi kan väl bara tycka då att det är, det är ju tråkigt och så vidare. Men ja, kopplingarna till Antifa och, och Sverige blir ju inte sådär jättelånga då, då. Det fanns då säkert inte många Antifa i Sverige då, då. Faktiskt. Och när Mattias Våg då blir Ertappad på bild då, nere i Tyskland. Då försökte han visserligen skylla det på mig då. Och för att jag hade hetsat de här journalisterna och jag hade liksom inte ens pratat med dem överhuvudtaget, ska vi tillägga. Och eh, det blev lite sådär, ja, det blev lite löjhetsskimmer över det här. Och vi har ju vetat i många år nu att det här måste komma. För det är precis så här det går till och fungerar. Det är samma jävla gubbar som håller på och där kommer vi in då på hur länge det här håller på egentligen. Man kan säga så här att en gång i tiden var väl fotbollsklackar inte här, eller hockeyklackar, det var väl ingen sån där jättefråga i och för sig. Men efterhand som de där gick ju så att säga att skapa politik av, ja då blev det någonting istället. Och då blev de infiltrerade, naturligtvis. Och sen så kom ju naturligtvis Ja, kom det huliganer också då? Företrädesvis då när vi hade internationella fotbollsturneringar i Sverige kom det en massa. Och då, kunde man, då kunde man notera då hur de här så att säga, agerade och man kunde konstatera att de här har ju liksom i princip militärt rörelsemönster. Det är någon som går först med en skruvmejsel, bryter upp en sån här fyrkantig cementsten, slänger den i marken i fyra delar. Och sen faller resten på bakifrån och tar upp gatsen och krossar de här. Och, och så vidare och så vidare. Och det här går med en jävla fermitet alltså. Och eh, när man såg det första gången, när jag såg det här första gången så. Ja, ja då slogs jag ju liksom av att det här har ju de repeterat och tränat på hur mycket som helst. Det där sker ju inte bara sådär alltså. Det är ju som, det är ju flow alltså. Rakt av. Och... Eh, då kunde man väl konstatera då att ja, de måste ha liksom någon annan bakom som hanterar de här frågorna. Och sen blev det ju så här, så här mera tydligt när de här eh, reclaim-rörelsen kom. För där var det ju så att det hade ju då folk i så att säga, den här mobben då. De hade ju förselsnäcker och såna här grejer. Och Då var det så att då gick det en man före. Och någon stod på, ja, en hö lite högre upp längre bort och koordinerade de här rörelserna hela tiden. En man gick först med någon, någon sån här blomsprutaflaska med bensin i, sprayade på polisen och någon annan kom några steg efter och slängde på en tändsticka. Då. Och så vidare och så brann det ett antal poliser där och hela jävla Stureplan var ju ett stort kaos då. Ja och sen har det ju här då så att säga växt framåt och sen blev det de här historierna i Göteborg och så vidare och sen blev det de här, ja, det är vi nästan framme idag då. Men det här har hela tiden varit... Och sen är det ju också en sån här grej, det här har hela tiden varit understött. Och då måste man tänka på så här, då för den tiden, då fanns, det, då fanns ju den här telekommunikationsnivån, ungefär som idag i alla fall. Men och avlyssningen av den fanns också. Och det är inte rimligt att tro att de kunde gå där med öppen radiosignalering och hörsnäcker. Och ingen gjorde något åt det, det är ju jättekonstigt. Det måste de ha hört liksom. Jag menar, man kunde ju ha plockat in det på skanner hur som helst bara annars. Men, men nej, det var ingen som gjorde det på något vis. Det var liksom, vart något annat där. Det var lite speciellt, måste man säga så här. Ja, och eh, som sagt, den nationella säkerhetsrådgivaren i USA, Robert Bryan, han är liksom fast i sin uppfattning och det är ju han naturligtvis på saklig grund. Han är inte någon som sitter och gissar helt enkelt. Och om man nu har tillgång till telekom infrastrukturen nu då, som till exempel genom att ta koll på Ericsson efter december. Då kan man ju säga så här att då är avlyssningen en annan fråga också. Om någon som sitter på avlyssningen inte vill vidareförmedla vad som avlyssnas eller vidareförmedla det som avlyssnas selektivt. Det har ju en viss betydelse helt enkelt och det går att styra utvecklingsförlopp ganska ordentligt med den kontrollen skulle man kunna säga. För att säga att den är totalt avgörande. Det är liksom helt givet i det här. Och eh, vi får väl säga då att eh, i Kina är det naturligtvis samma visa. Den djupa staten finns i Kina och det finns aktivister så det räcker och blir över i det här. Och ja, det är vad det är helt enkelt. Hongkong har så att säga blivit vad det blivit. Det är inte längre engelskt överhuvudtaget och de här kinesiska lagarna införs. Och då kan man säga så här att när HSBC godkänner det så är det ett dråpslag mot den djupa staten. Därför att HSBC är alltså den bank som till största del hanterar narkotikapengar eller och narkotikatransaktioner. Och blivit fällda för det massa gånger, men naturligtvis de kommer ju vara överens och betala för det är ju bråkdelar av belopp det handlar om. Och, men när de ändå gör det så kan man säga så här att då blir det ju så att säga påtryckningsmedlet att stänga ner Kina från den internationella handeln, det blir ju lite sådär verkningslöst skulle man kunna säga. För då stänger de ju ner HSBC i så fall. Och det har ju inte HSBC råd med på det sättet. Och ja, då sitter den djupa staten där den sitter helt enkelt. De, och stänger de ner den så stänger de ner narkotikahandeln också. Och det kommer inte bli så där jättebra då för den djupa staten. Så det kommer inte att gå. Och eh, som sagt, vi har reklamrörelser Antifa och så vidare och eh, någonstans kommer ju det här ifrån som vanligt. Och att man nu säger att grunden kommer från Sverige är som sagt ett tecken i tiden. Det är ingenting som vi kommer kunna fästa som en guldstjärna på bröstet och säga se vad duktiga vi var. Så är det inte. Det är någonting helt annat. Och eh, om man då tror att det här har med invandringen att göra, ja då får man väl tro det helt enkelt. Det kommer inte att hjälpa. Det är inte där problemet sitter. Utrikespolitiskt kan man säga att det är samma spel överhuvudtaget, ända upp i topp. Och eh, man har egentligen inget stort initiativ i den djupa staten längre. Man kan säga att i Libyen så har Haft, Kaliffa Haftar har så att säga, inte gett upp har han ju inte gjort utan Recep Tayyip Erdogan har vunnit med ja, i den här internationella FN-styrda koalitionen. Den har vunnit nu och då, då måste ju vän av ordning ställa sig frågan så här alltså. Och oj, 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 oj säger alla här här som trodde att Haftar skulle befria här. Men man kan ta det då, man tar från kärnans, eller ur kärnans perspektiv då, eller svenskt perspektiv då, ganska bra grej att titta ur då. Men är det verkligen så att eh, Ja, det svenska etablissemanget älskar är Tayyip Erdogan väldigt mycket mer än vad de älskar Haftar, eller vad man nu ska kalla det för. De tycker inte om någon av dem. Nej, det är det ju inte. De tycker lika illa om båda. Och naturligtvis, när man vänder på det här spelet som man har gjort nu, då får man ju använda samma metoder som den djupa staten alltid Man kontrollerar båda sidorna. Och så har man ju gjort nu, och det här är ju liksom det första stora exemplet. Det är ju så kalifa haft han är ju så en ganska bra kompis med Moskva och Kreml. Det är han. Och borta i Tobruk då, där den delen är så att säga, centraliserad. Och Det är ju inte så att Recep Tayyip Erdogan och Moskva, just nu när Turkiet får en ny leverans av S-400, egentligen ligger i luven på varandra. Men så är det inte alltså. Det är helt jättesäkert. Och, och varför får de det här just nu? Jo, det här måste naturligtvis, det här systemet är ju till för att skjuta ner motståndarsystem. Och naturligtvis är det ju som så att de originalsystem som finns i Turkiet, där är det väldigt stor risk just nu att de systemen skulle kunna användas på ett för presidenten skadligt vis. Och därför behöver man motmedel mot det här skiten alltså. Det är så det ser ut. Och... Eh, <hör> det är naturligtvis, det gråts och gnisslas tänder och man kan säga att... Eh, ja... Det moraliska svårmodet är påtagligt i medierna just nu. När det gäller då hur den här utvecklingen går. Och Man gråter ju krokodiltårar för det här med HSBC eftersom det är naturligtvis en Ja, jätteviktig punkt. Nu är ju så att säga likviditetsflödena inte kontrollerade på samma sätt. Det går inte att använda det här som påtryckningsmedel, bankerna och därför nu har kineserna en, en bank på insidan som inte den djupa staten har råd med att bli av med. Då, eller råd att bli av med. och eh, vi kan väl nästan då, kan vi säga så här då, att hur illa är det då i det svenska rättssystemet? Ja, då har vi sagt det, och det har Robert O'Brien också sagt, att det är illa då. Men då kan man väl säga så här att när... Ja, advoka svenska advokatsamfundet ger priser till George Soros. Då är det väl lite som det är kanske. Det är ju så att säga människor som är trogna i det här systemet. Om de inte begriper bättre eller inte, det kan vi ju låta vara osagt. Men konsekvenserna av deras handlande är detsamma i alla fall. Och har man inte lyckats som advokat att tänka till lite bättre, ja, då får man nog tänka sig för lite. Faktiskt. Och det är inte exakt så det är många advokater som har rests upp och utifrån. ifrån. Och De flesta advokater har ju varit som Claes Borgström i det här med kvickfall och Assange och så vidare. Det är ju liksom inte mer än så. Och, och det behöver man ju inte inte utveckla vad det måste innebära då i så fall. För, för det måste innebära någonting som är ja, föga hedervärt helt enkelt. Naturligtvis i sviterna av det här så tar Donald Trump och ställer ut en massa soldater i distriktet av Colombia. För det är inte riktigt samma lagstiftning där, så det går inte att, att säga emot på samma sätt. Men eh, i andra änden på det här då? Vad händer där? Jo, i Irak till exempel så säger man ju nu att eh, nej, men vi, vi tänker inte snacka med USA överhuvudtaget om någonting annat än tillbakadragande av amerikansk trupp från irakiskt territorium. Och... Då kommer vi in på en annan liten intressant detalj i de här sammanhangen. Donald Trump tycker naturligtvis att det här är en utmärkt anledning hemma, precis som vi sa. Att det skulle ju kunna vara så att med tegelstenar och så vidare. Men det är det förmodligen inte då. Det verkar ja, skjuta över målet lite grann. Men det är i alla fall så att de här trupperna som kommer att få dra sig ur Irak då, kommer att få lämna. De kommer ju hem till USA, så är det ju. Och, och möjligen kan han ha användning ha, för dem där. då. då. Det händer så att de här eh, guvernörerna inte väljer att göra vad de ska. Men eh, det finns en till detalj i det här. Att alla de här människorna som har jobbat för den djupa staten. Och det är ju fler än en. Och det är ju rätt många då. Jag menar när, när Sverige skickar mp 5 kärlek till Turkiet där och sen till Bagdad. Så då är det ju någon som ska ha de här mp 5 erna Så. Och Det var ju jättebråttom för Hultqvist och Wallström att åka ner och hantera den här situationen när den åkte fast i tullen i Bagdad. Och Det är naturligtvis att de här människorna som jobbar där nere då på plats. De förstår ju att de kanske inte har gjort några sådana här jävla lyckade insatser i förhållande till vad de borde ha gjort. Eller grund eller kanske till och med rådande lagstiftning. eller Alldeles särskilt i amerikanskt fall så finns det en hel del andra verksamheter som de har drivit parallellt. Det är klart att de här människorna passar på att sko sig big time då. Såklart. Ja, och det är i sin, De vet ju att de ändå är olagliga. Det är klart de passar på att ta sin del av kakan. Och det här i amerikanska fallet då som har rätt många sådana här positioner runt om på jorden. Med rätt mycket folk. Det är en potatis eller en pilsner som ska redas, helt enkelt. Och vad ska man göra med alla de här människorna? Det här är ju inte... Det är ju många tusen eller många tiotusentals människor det här handlar om. De här etableringarna har ju funnits i flera decennier, många decennier. Så det går ju liksom inte bara att diska av. Det är en enorm apparat. Och Därför går det heller inte liksom att stå på för mycket, för det blir ohanterligt. Om de är helt säkra på att de aldrig kommer klara sig just nu, då kommer de begå en jävla massa tokigheter. Det är helt säkert. Så de, Samtidigt måste man så att säga, inte spela så hårt så de tappar hoppet. För då kommer det få enorma effekter som ingen vill ha. Det måste spelas mjukt annars blir det enormt lidande i den ändan. Det är helt säkert. Så om någon undrar vilka det är som ska sitta på Guantanamo och alla de här ställena som är uppbyggda. Då. Så finns det ganska givna pretendenter som måste lagföras där så att säga, den rättsliga grunden hör hemma. Det är bara så alltså. Man tänkt, man tänker inte på så ofta, många tänker inte så ofta på att det, finns, det måste ju finnas hur många som helst där ute. Runt om på jorden, i alla de här konfliktzonerna. Som har gjort ett och annat som inte har kommit fram och som kommer att komma fram. Helt säkert. Och där är det ju den här vad ska jag säga, tillgången på metadata och de här grejer. När den så att säga inte kontrolleras av en och samma part som tidigare. Då får man nästan vara lite korkad. För den parten har naturligtvis sett till att behålla det här för, som är J.L. Garhoover. Man måste ha hållhakar. Fast de här har inget pappersarkiv med filer alltså. Det behövs inte. De har det där istället. Det står på servrar någonstans. Helt enkelt. Och därifrån kan de plocka ur saker som kan bevisa både det ena och det andra då. Och eh, vi kan se också att eh, de här afrikanska staterna börjar röra på sig. Det är naturligtvis en av de positioner eller en av de världsdelar där det har varit värst. När det gäller kolonialiseringen och vad den har fört med sig. och Ja, vad ska jag säga? Belgiska Kongo är ju lite säga lite klassiker med det här kung Leopold och hans förehavanden. Och ja, det är naturligtvis så att de vaknar nu också. Och det är historiens frågetecken måste rättas ut till utropstecken. Och det måste så att säga, klaras ut vem har gjort vad med vilket syfte. Och vilka har fått lida på grund av det. Och kolonialiseringen eller så kolonialvälderna och de gamla brittiska ostindiska kompanierna. Det är alltså någonting som vi har med oss fram till idag och sviterna av det är den djupa staten helt enkelt. Och sen när det här, så att säga, den teknologiska utvecklingsnivån blev tillräckligt hög så klev de här galanta herrarna från Sverige rakt in. Och sen var det färdighaft för de andra helt enkelt. När bankerna digitaliserades och telekominfrastrukturen blev ultramodern, då är, så att säga, då är det chanslöst från alla andra håll. Då har de ingenting att säga till om, kort sagt. Och eh, det är klart att eh, ja, utländska aktörer i USA är naturligtvis som man säger, det är utländska aktörer. Men eh, som vi sa från början, eller Maria Sakarova sa att det är ju att uttala sig förklenande om den amerikanska befolkningens Och Det är möjligt att det är så, men eh, icke desto mindre sant. Men det är alltså inte ryssar som håller på med det här. Det är inte det, utan det är någon annan. Och eh, som sagt, bara Sverige svenska krusbär har. Och Man försöker då med alla möjliga varianter för att hålla oss borta från det här och tänka på det här. Det blir bara löjligare och löjligare med vad man försöker förmedla för någonting i våra medier, men det går inte. När det gäller corona så är det naturligtvis som... Den frågan är ju ungefär som den här frågan med pengar, Det är liksom intellektuellt död vid det här laget. Det får man nästan förstå då när man har ju sagt då från... Och det är också sån här... För detta underrättelsetjänstchef på MI6 går ut och säger då en, att det här har tillkommit i ett laboratorium. Men då tar man och tittar på den här. Men det här namnet känner vi igen liksom. inte han förekommit förut någonstans liksom? Och, då, och så tittar man då. En slagning räcker väl nästan på tror jag. Och, och sen kan man se då att. Ja men. Där är ju inte Halper. Är inte det han som är in Också. Professor Halper är där också. Var inte han. Hade inte han någonting att göra med någon i Trump-administrationen också? Och så är vi tillbaka där igen liksom. Det är ju personer igen som dyker upp i nya positioner så här. Det är ju konstigt. Nu är det coronavis. Förut var det då liksom... och När de här då avgick en gång från Cambridge, där de satt i den finaste kommittén där, då, då berodde det naturligtvis som vanligt på rysk påverkan. Och ja, vad fan ska man säga liksom? De har ju inte så många valser att spela helt enkelt, så då får de köra dem de har. Och efter ett tag så börjar man ju se att samma personer kör samma valser. Och det är ju därför det är, därför är det ingen överraskning med, som vi sa från början där, att Susan Rice säger att det måste vara Ryssland. Ja, Det hade varit jävligt förvånande om hon hade sagt att det är Investor. Då hade man ju faktiskt höjt ögonbrynen ordentligt. Men det blir inga höjda ögonbryn för att säga att det är Ryssland. Det är därför som ja, ryska utrikesdepartementet kan kosta på sig att göra sig lustiga över det här. Fast det egentligen inte är ett dugg lustigt, det är ju tragiskt helt enkelt. Och ja, som sagt, det är inte så många kanaler som håller på på det här viset och reder ut de här sakerna och vi är jävligt tacksamma för att ni orkar hänga i och ta del av de här frågorna. Det finns naturligtvis mer att prata om och men vi får ju hålla det på en rimlig nivå trots allt. Vi kan ta den här frågan med Steve Bannons utspel och jag kan väl säga så här först och sist när det, om jag ska sammanfatta det lite grann så. Det är inget tecken på att den djupa staten är lugn när Bannon gör på det här viset. Då kan man tänka på att Steve Bannon har, två saker kan man tänka på. Steve Bannon har ingen offentlig position i den amerikanska statsförvaltningen. Eh, det blir liksom ingen logan på honom för att han håller på att med kineser som dessutom inte har något, man, någon, man, någon, alltså någon position heller. Det är det ena. Det andra är det att Xi Jinping var det första han gjorde när han kom till makten. Det var att se till att han fick ja, befälet över PLA. People's Liberation Army, kinesiska armén, eller ja, krigsmakten. Och eh, den har han kvar. Och eh, därmed så är väl den här uh, grejen om man hittar på, den är ju morgon var den är. Men därmed är det inte sagt att inte den djupa staten finns i det kinesiska kommunistpartiet. För det finns den alldeles säkert. Och i den statsförvaltningen, det är helt bombsäkert. Men ja, jag säger så här. Då hade den utvecklingen inte tagit den vägen den hade tagit fram till hit. Om, så att säga, inte Xi Jinping hade haft så god koll. När en svensk ambassadör hamnar i rättegångar så försöker Wolfgang Hansson lj ljuga sig blå då, över hur det här gick till. Och ja, det är många saker som kommer att eh, visa sig vara... Väldigt speciella inom en snar framtid och ja, jag kan ju säga det tusen gånger till då, det rullar lite lutar och nästa vecka kommer det ännu värre än vad den här veckan var och den här har ändå varit mycket, mycket mer dramatisk än någon tidigare vecka i de här sammanhangen. Och vi är som sagt jättetacksamma för att ni hjälper till och delar. Och sprider den här typen av information. Att ni prenumererar på Youtube-kanalen. Följer KarlNorberg.se på Alla3-bloggen alltså. Och att ni bidrar till den här verksamheten på Swish och Patreon. Vi får väl önska herrskapet en trevlig helg. Och hoppas att ni kan smälta all den här informationen. Det blir mycket, men det är mycket som måste tas igen också. Och med det så säger vi trevlig helg.